Jag ska visa att 10 upphöjt till minus 3 är lika med 0,001. Då tittar man på antingen vänstersidan eller högersidan och visar att man kan skriva om det som den andra sidan. Så här tänker jag börja med vänsterled som är lika med 10 upphöjt till minus 3. 10 upphöjt till minus 3 det är detsamma som 1 delat med 10 upphöjt till 3 enligt potenslagarna. Och det här är detsamma som ett delat med 10 upphöjt till 3 är detsamma som 1000. Och en tusendel det är 0,001. Och det här är lika med högersidan. Så högerled är lika med 0,001. Och nu har jag visat att vänstersidan är lika med högersidan. Vilket skulle visas.